Här är Hjalmar med glada besked från Folkhälsomyndigheten. Vi vill ju gärna leka när det blir jul och springa runt julgranen eller runt i stugorna eller var som helst. Och nu har det kommit besked. Man tänker inte förbjuda jullekarna. Men man kommer att utfärda ett dekret om att var och en leker på egen hand. Vi får alltså leka in och in. Och Därför har jag nu skrivit om texten på några julbitar så det ska liksom bli lite lättare att göra allt det här. Det börjar nu. Nu vill jag jag begynna en domare dans. men domarn är inte hemma Anders Tegnell han ger oss ingen chans det är han som ska bestämma Först så säger han no, no, no sen så säger han så, så, så Har du tvätt? att händerna idag så ska det nog gå bra. För morsgrisar det är bara jag, ja. Bara jag, ja. Bara jag, ja. Morsgrisen det är bara jag, ja. Bara jag och inte du. Nej, bara jag. Inte du. Bara jag. Inte du. Jag är en musikant och jag är från Skaraborg. Jag är en musikant och jag är från Skaraborg. Jag kan spela fio li o Jag kan spela fio li Och inte dansa bomfadralla, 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 Inte dansa bomfadralla, alla bara fio men vänta ett tag, min jänta, idag Vi måste hålla avstånd, tycker jag Om det ska gå lyssnar vi på Folkhälsomyndigheten nu har jag ljus här i mitt hus Julen är kommen, hopp tralala Ingen i ring dansar omkring, nej ingenting Grannen står två meter ifrån stugan Han får inte komma in för frugan trallar, trallar, trallar. Tralala, tralala Trötta fötter springa Tripp, tripp, tripp. Det är ingen brådska. Klipp, klipp, klipp. juleklappen den är min. Säg, får svärmor komma in? Det är inte troligt. Jag komma, jag komma från pepparkakeland. Och vägen jag vandrat med liten spritad hand. Men tomten och bocken jag lämnat vid vår spis. De hade inte testat sig ännu. På något vis. Jag önskar alla en glad jul och leka en och en får ni göra